Hej på er och god morgon. Klockan är lite efter 9. Och jag lämnar nu stan för att... För att jag ska åka och ta min andra dos av vaccin. Alltså, hur kul! Äntligen! Som man har... väntat på det här. Hoppas inte att jag blir sjuk efter den. Men ja, så det är det första som står på schemat. Jag har min tid klockan 09.30. Och efter det så är planen att jag ska till gymmet. En sväng. Och kör ett pass. För att komma igång. Alltså det känns så konstigt nu att vara hemma själv. För Carl har ju börjat jobba igår och han är iväg då 4 dagar som vanligt. Så att det känns lite konstigt nu liksom, men jag känner verkligen att det är alltså nya tag denna höst som vi snart är inne i liksom. Att jag vill ha mina rutiner, gå upp i tid, ja, helt enkelt. Och igår så höll jag på, för att det var ju liksom första dagen, hel dagen hemma sen vi har varit iväg under helgen. Och jag gick runt och bara torka av ytor och jag är inte ens klar med det. Men ja, jag har påbörjat att städa i lägenheten. Och jag har så mycket tvätt som ska hängas in och tvättas och så här, så att förmodligen lär det bli det vi kommer syssla med idag, att städa lägenheten. Och jag har diskat allt som vi fick med oss från Karls farfar. Ja. So that's that. Så där. Gick jättefort. Alltså jag trodde att alltså när jag var här och tog den första dosen så satt jag i väntrummet och väntade på min tur. Men nu var det bara att gå rakt in och ta, för det var inga andra typ. Så att det gick skitfort. Och alltså när jag var mindre så var jag ändå typ rädd för spruta. Alltså jag stressade upp mig så mycket innan vi skulle ta sprutor i skolan och sådär. Men jag har verkligen kommit över det. Så det är skitbra. Nu vidare till gymmet. Sådär. Lite träning avklarat. Kändes väldigt bra. Kul att kunna märka skillnaden i att man kan pusha sig ännu mer viktmässigt liksom, ta tyngre vikter. Riktigt roligt. Och nu ska jag förbi Jysk, för att det ligger precis här. För att jag vill köpa lite fler olika typer av lådor, plastlådor, för att jag har lite olika ställen i lägenheten. Jag behöver fler såna lådor för att organisera upp, bland annat typ i mitt badrumsskåp, i hallen och sådär. Oj, nu vinglar det en hel del här. Så jag ska ta och gå in på Jyskens snabbis. Och grejen är att jag har glömt mitt kort som ligger i någon annan väska eller någonting. Så jag måste använda sån Apple Pay eller vad det nu heter. Jag har aldrig gjort det. Boomer. We made it home. Fick med mig lite grejer från Jysk. Alltså se ni här. Allt det här ska in i garderoben. Kör någon. Ja, så det här ska vi fixa med sen.
som ni ser. Det här har jag diskat från Karls farfar. Här har vi också diskat. Här har jag tagit ut saker som vi inte ska ha. De här var, fick vi med oss som var inte samma som de andra. Ja, och sen så har jag en hel diskmaskin att ta upp. Men jag ska börja med att ta en dusch, tänker jag. Vid 16 så ska jag faktiskt med en kompis på en visning. Lägenhetsvisning. Hur kul! Så det är jag supertaggad på. Jag älskar att gå på visningar. Ja, så att det är bara hoppa in i La Shower. Dags för lunch. Och jag ska äta rester från lite thai-mat som jag och Carl åt i söndags. Jag har faktiskt alltså haft svårt för de här typen av alltså smakerna innan. Men efter att ha vant sig med det så har jag verkligen börjat gilla thai. Nu ska vi se. Åh, det är så mycket grejer överallt. Men alltså titta. Alltså de här tallrikarna. Besatt. Alltså det är så roligt att se när det börjar liksom bli lite mer färgglatt i skåpen. Är du Kasper? Ja, han höll med. Vad jag köpte på Jysk. Här har vi såna här fake torkade blommor. Och här har jag också lite för att dekorera. I sovrummet speciellt, tänker jag. Men det som jag åkte dit för. Det är för såna här. Jag köpte 3 av de här. Som jag ska ha. Jag hoppas att de passar. I hallen och i badrumsskåpet. Den här ska till hallen. Den här ska förhoppningsvis till hallen. Det är samma som jag har under bordet där för att ha kontroller, menar jag. För jag ska ha solglasögon här i, tänker jag. Och sen den här. För att där vi har dammsugaren så ligger bara alla munstycken huller om buller. Så att jag vill ha någonting att lägga dem i. Nice!
jag blivit av med allt skräp. Jag har sminkat mig lite granna. För att nu ska jag gå ner och möta upp min kompis. Och vi ska faktiskt på två visningar. Först var jag tänkt mig bara en, och sen fick hon ett meddelande om en och en. Så det är ju hur kul som helst. Så jag tänker att vi hörs när jag är hemma igen. Klockan har nu hunnit bli närmare 8. Jag hängde då med min kompis på 2 stycken visningar. Och det var kul. Och sen så köpte vi med oss mat. Och gick hit upp till mig. Och så kollade vi på dagens avsnitt av Idol. Ah, jag är skittrött. Och sen ja, drog hon för hon ska på träning. Och jag har legat i soffan en timme. Alltså jag är helt slut, verkligen. Jag har ju varit igång hela dagen. Men nu tog jag tag i... Alltså det är så mycket tvätt. Det tar ju aldrig slut heller. Alltså det är helt sinnessjukt. Jag har gjort jättemånga tvättar och jag har fortfarande många kvar. Kärn. Och sen så... Det går ju bara om igen. Åh, och det blir lite hungrig igen. Jag åt ju för... ja, 3 timmar sen kanske. Ja. Så jag ska typ ta och sätta mig och äta lite flingor med mjölk. Alltså det är så gott. Och så ska jag alltså ligga här i soffan hela kvällen och bara ta det lugnt. Alfons. Alfons. Hej. Hej. Ja, han ska ut på balkongen såklart. Jag, alltså gällande vaccinet, så känns det precis samma som när jag tog första dosen. Och det är att, alltså typ successivt under dagen så börjar det kännas lite mer ömt i armen. Typ när man lyfter den, typ som träningsverk. Ja, och jag antar att som första dosen så är det väl att piken på ömheterna på kvällen första dagen liksom. Det känns som det. Men annars är det inga konstigheter så. Så det är ju toppen. Det känns väldigt bra idag att jag har fått gjort en hel del av tvätten och hängt in kläder och sådär. Men som ni hör, jag har en torktumlare på i bakgrunden för att ja, det finns fortfarande tvätt som ska torkas och tvättas. Alltså jag har nog minst 2 tvättar som jag ska göra imorgon. Om inte 3. Så att, ja. Men det känns skönt ändå att få gjort allt tvätt liksom. För annars, ja, alltså det var ju verkligen kaos i sovrummet. Kläder överallt på golvet. För att vi har liksom så här... Alltså förra veckan var ju vi iväg först till Brösarp och sen kom vi hem, packa om och dagen efter åka till Eskilstuna då över helgen. Så att då bara slängde man ut alla kläder. Ja, och sen så är jag glad över att jag var på Jysk. För jag har tänkt på det här så länge att jag vill att organisera upp på de ställena som jag organiserade på. Och det känns mycket bättre nu. Skönt att liksom... För att bocka av, helt enkelt. Och sen så har jag också idag beställt Karls födelsedagspresent. För jag behövde ju tänka om. För att han fick det som jag hade tänkt köpa till honom. Han fyller ju år imorgon, alltså kärnan. Men han är ju och jobbar. Så att han får ju sin present och firning när han kommer hem på torsdag, helt enkelt. Dessa tvättar. Jag är less på den här shiten. Last one for today. Det här är rent. Det har torktumlats. Ja, jag ska vika det imorgon. Så, orkar inte jag syssla med det här någon mer. Men det ser här. Här finns 2 till tvättar. Jag är så trött, alltså jag kan ärligt talat gå och lägga mig. Klockan är... jag vet inte ens vad klockan är. Ja, klockan är 9:10. Kärnan och jag kan gå och lägga mig.
Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!